Hörs av dagens heliga evangelium från Johannes evangeliet 14 med början på vers 15. Om ni älskar mig håller ni fast vid mina bud, och jag ska be Fadern, och han ska ge er en annan hjälpare som alltid ska vara hos er, sanningens ande, som världen inte kan ta emot. Ty världen ser honom inte och känner honom inte. Ni känner honom eftersom han förblir hos er och ska vara i er. Jag ska inte lämna er faderlösa, jag ska komma till er. Ännu en kort tid och världen ser mig inte längre, men ni ska se mig. Ty jag lever och ni kommer att leva. Den dagen ska ni förstå att jag är i min fader och att ni är i mig och jag i er. Den som har mina bud och håller fast vid dem, han är den som älskar mig. Den som älskar mig ska bli älskad av min fader, och jag ska älska honom och uppenbara mig för honom. Judas, inte Judas Iskariot, frågade: Herre, hur kommer det sig att du vill uppenbara dig för oss och inte för världen? Jesus svarade: Om någon älskar mig håller han fast vid mitt ord, och min fader ska älska honom, och vi ska komma till honom och ta vår boning hos honom. Ja, Herre, helga oss i sanningen. Ditt ord är evig sanning. Amen. Ja, jag har varit lite förkyld, så vi får se hur rösten håller här, men vi gör ett försök. Utifrån den här texten i evangelierna så ska vi se något på vad som sägs om den heliga ande. Jesus talar ju där, han börjar med att tala om dem som älskar honom och vad som ska hända med dem. Jesus har berättat att han ska gå bort, han ska dödas och lämna lärjungarna. Hur ska det då gå för dem? Jesus har varit deras mästare och de har följt honom. Han har varit lärare. De har lyssnat på vad han har sagt och de har sett hur han har handlat i olika situationer. Han har varit mästaren. Hur ska det gå för dem nu när Jesus ska lämna dem? Och hur ska det gå för oss när vi har lärt känna Jesus? Vi har hört lärjungarnas vittnesbörd genom ordet och vi har fått Jesus kär. Hur ska det gå för oss? Vi kommer ju att möta mycket olika händelser i livet. Vi möter olika läror, olika påfrestningar. Hur ska vi kunna klara oss och hur ska vi kunna hålla fast vid det vi har fått i Jesus? Ja, centralt i texten och i ordet: jag ska inte lämna er faderlösa, jag ska komma till er. Jesus, han talar om att han inte ska lämna dem och han ska inte lämna oss faderlösa utan komma till oss. Men först ska vi säga lite mer om vem Jesus talar till. Han talar till lärjungarna. Ja, och vilka är då Jesu lärjungar? Vilka är det han talar om här? Han talar till. Jesus säger: de som älskar mig, eller ni som älskar mig. Lärjungarna kallas för de som älskar Jesus. Kan vi säga något mer om vad det är att älska Jesus? Både på den tiden och idag. Vem älskar Jesus? Älskar du Jesus? Det är inte säkert det är så lätt att svara på den frågan. Vi vill ju vara ärliga. Och vad svarar du då på frågan: älskar du Jesus? Det är ju väldigt olika hur vi använder det här ordet älskar. Någon säger att den älskar om väldigt mycket olika saker. Den älskar glass och fint väder. Den älskar sina kompisar och den älskar en musikstjärna. Någon annan är mer återhållsam med det ordet och använder det ganska sällan. Den kanske bara används för de allra närmaste personliga relationerna. För att få det klart vad som menas i den här texten och för att kunna svara på den här frågan om du älskar Jesus, så ska vi försöka höra vad Jesus säger här om de som älskar honom.
I vers 15 stod det: om ni älskar mig håller ni fast vid mina bud. I vers 21: den som har mina bud och håller fast vid dem, han är den som älskar mig. I vers 23: om någon älskar mig håller han fast vid mitt ord. Och i vers 24 finns det ett ord om den som inte älskar Jesus: den som inte älskar mig håller inte fast vid mina ord. Den som älskar Jesus, det är den som man kan säga det om, att den håller fast vid hans ord. Den håller fast vid hans bud. Det är inte samma sak som att lyckas följa de 10 buden i allt. Det är den som håller sig till Guds undervisning och som lever av hans ord. Psalm 119 i Psaltaren, det är ju en psalm som handlar om Guds undervisning. Det används flera ord, synonymt, olika uttryck. Det talas om Guds ord, Guds bud, Guds tal, Guds stadgar, Guds domslut, Guds vittnesbörd och Guds befallningar. Allt olika uttryck för den undervisning som Gud har gett genom sitt ord. Det som har getts till Israels folk genom profeterna. Vi ska läsa några verser där i psalm 119. I början av psalmen från vers 9. Där får vi höra om en glädje över Guds ord. Över den här undervisningen som Gud har gett till människorna. Om jag inte tar fel så finns det i varje vers i den här långa psalmen en hänvisning till Guds ord och förhållandet till det. Man kan gärna läsa hela psalmen, men nu ska vi läsa vers 9-16. Hur kan en ung man bevara sitt liv rent när han håller sig till ditt ord? Jag söker dig av hela mitt hjärta. Låt mig inte föra vilse från dina bud. Jag gömmer ditt tal i mitt hjärta för att jag inte ska synda mot dig. Lovad vare du, Herre, lär mig dina stadgar. Med mina läppar förkunnar jag alla domslut från din mun. Jag jublar över dina vittnesbördsväg som över stora skatter. Jag vill begrunda dina befallningar och tänka på dina vägar. Jag har min glädje i dina stadgar. Jag glömmer inte ditt ord. Psalmisten, han är ett exempel på en som håller sig till Guds ord. Han håller fast vid Guds bud. Men vi ska också läsa den sista versen i psalm 119. Så ser vi att det innebär inte att psalmisten är en fullkomlig människa som har lyckats lyda Guds bud i allt. Psalm 119, vers 176. Jag har gått vilse som ett förlorat får. Sök upp din tjänare, ty jag har inte glömt dina bud. Han håller sig till undervisningen från Gud, men så går han ändå vilse, han faller i synd. Han viker på något sätt av från den här undervisningen som han har fått av Gud. Men han älskar Gud. Så då ber han, när han har gått vilse, sök upp din tjänare, för jag har inte glömt dina bud. När han har hamnat på fel väg för att han inte har följt den här undervisningen, då smyger han inte bort för att gömma sig och dölja sitt fall. Tvärtom söker han sig tillbaka till Gud och ber om att Gud ska söka upp honom. För han vill inte överge den här undervisningen som han har fått. Och i Johannes evangeliet sa ju Jesus: om någon älskar mig håller han fast vid mitt ord. Nu har vi sett lite om vad Jesus menar med att älska honom, och vi kan fråga igen: älskar du Jesus? Håller du fast vid hans undervisning? Eller vill du helst slippa påminnelser om vad hans ord säger? När Bibeln säger att det att hålla sig till Guds ord, det är detsamma som att älska Jesus, så visar det också på det nära sambandet mellan Jesus och ordet, vår Bibel. Enligt Bibeln så är ju det här ordet, det som vi har i Bibelboken, och Jesus, det är så nära sammanbundna så Johannes skriver i sitt första brev: det som var från begynnelsen, det vi har hört,
det vi med egna ögon har sett, det vi skådade och med våra händer rörde vid. Om livets ord är det vi vittnar. Johannes, han har sett och hört och rört vid livets ord, säger han. Kan man röra vid ett ord? Ja, det är Jesus han talar om. Han är livets ord. Och det är honom Johannes vittnar om när han skriver sitt brev. Johannes säger ju också i början av sitt evangelium: i begynnelsen var ordet, och ordet var hos Gud, och ordet var Gud. Och ordet blev kött och bodde bland oss. Det går inte att skilja Jesus och ordet från varandra. Vi kan inte mena att vi har Jesus men samtidigt förkasta ordet, det som Gud har låtit skriva ner om honom. Då har vi gjort oss en annan Jesus än Bibelns Jesus. Ja, Jesus säger till sina lärjungar då i Johannes 14 kapitlet i vers 15 och 17: om ni älskar mig håller ni fast vid mina bud. Och jag ska be Fadern och han ska ge er en annan hjälpare som alltid ska vara hos er. Sanningens ande som världen inte kan ta emot. När Jesus inte längre går omkring som en människa på jorden och undervisar, så ska ändå inte lärjungarna vara övergivna. Fadern ska på uppmaning av sonen sända anden, sanningens ande som kallas för en hjälpare. Han kallas för en annan hjälpare. Ja, vem är då den första hjälparen? Vi kan förstå att det är Jesus själv. Vi kan se det tydligt om vi läser i första Johannesbrevet 2, vers 1. Där står det: mina barn, detta skriver jag till er för att ni inte ska synda. Men om någon syndar har vi en som för vår talan inför Fadern, Jesus Kristus, som är rättfärdig. Han är försoningen för våra synder, och inte bara för våra utan också för hela världens. Nu framgår det inte så tydligt på svenska, men när den helige ande i vår text kallas för hjälparen, och när Jesus i Johannes, första Johannesbrevet, kallas för en som för vår talan, så används samma ord i grundtexten. Och vi har ju hört tidigare att det på norska heter det talsman på båda ställena. Han ska sända en annan talsman, och att vi har en talsman i himlen. Det här grekiska ordet, det betyder ungefär en som man kallar på för att den ska komma till hjälp. Om någon syndar så är Jesus vår talsman, vår hjälpare inför Gud. Och den heliga ande som Gud ska sända är den andra talsmannen, den andra hjälparen. Men de har ändå lite olika uppgifter, de här båda talsmännen, eller de båda hjälparna, även om de är nära sammankopplade. Jesus, han står nu inför Gud. Han har fullgjort ett fullkomligt offer för oss, en gång för alla, när han sonade vår synd på korset. Han kallades av Fadern för att komma människorna till hjälp i sin nöd. Människorna som hade vikit av från Gud och hans väg och därigenom fördömt sig själva. De blev han kallad att hjälpa, och det har han gjort. Nu står han inför Gud och för vår talan där. Han är vår hjälp och vår räddning från den stora skulden som vi har dragit på oss genom synden. Den heliga ande beskrivs som vår andra hjälpare. Han är den andra som är kallad för att komma till hjälp. Men han står inte inför Gud, utan han är istället hos oss. Han leder oss och lär oss om det som Jesus har gjort. I den 26:e versen i Johannes 14. Ja, den versen, det är en vers som talar om den heliga andes uppgift. Men hjälparen, den heliga ande, som Fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt vad jag har sagt er. Det är den uppgift som anden har. Han ska lära er allt och påminna er om allt vad jag har sagt er. Det var inte något nytt som anden skulle komma med. Men det som Jesus hade undervisat dem om, det skulle anden påminna dem om. Han ska föra dem framåt till läran. De ska förstå mer, och de ska mer än följa Jesu undervisning. Men det är ingen annan lärare än den Jesus hade.
Det kan det inte vara. Både Jesus och den heliga ande är ju del i samma treenige Gud. De kan inte vara motstridiga, de kan inte säga emot varandra. Men de kan ha olika uppgifter. I Johannes 16 kapitel och 12 versen så står det också en del om andens uppgift. Det är en del av samma tal som det här som Jesus håller till lärjungarna som vi har läst om. Och där säger då Jesus: jag har ännu mycket att säga er, men ni kan inte bära det nu. Men när han kommer, sanningens ande, då ska han föra er in i hela sanningen. Till han ska inte tala av sig själv, utan allt det han hör ska han tala. Och han ska förkunna för er vad som kommer att ske. Han ska förhärliga mig, till av det som är mitt ska han ta och förkunna för er. Allt vad fadern har är mitt. Därför sa jag att han ska ta av det som är mitt och förkunna för er. Det var till lärjungarna som Jesus sa detta ju. Att han har ännu mycket att säga till dem, men ni kan inte bära det nu. Lärjungarna, de hade inte förstått allt som gällde Jesus. Och de var tydligen inte redo för att ta emot allt heller. Det står ju flera gånger om när Jesus sa till dem att han måste lida och dö, så förstod inte lärjungarna det. Deras bild av vad Messias skulle göra, den var mycket bristfällig, det kan vi förstå. Men så sa Jesus: men när han kommer, sanningens ande, då ska han föra er in i hela sanningen. Det är inte en ny sanning, det var det de redan hade hört egentligen. Men han ska ta mitt och förkunna för er. Han ska vara en hjälpare för lärjungarna så de verkligen förstår. De ska verkligen förstå Jesu verk helt och fullt. Det gjorde de inte nu. Ingen av apostlarna kunde ha skrivit Romarbrevet eller Hebreerbrevet eller de övriga breven i Nya testamentet med den insikten de hade innan Jesu korsdöd och uppståndelse. De hade inte förstått Jesu uppgift trots att de hade vandrat med honom och lyssnat till honom i flera år. Men den heliga ande skulle lära dem om honom. Men igen, det var ingen ny lära. Men det var så att säga den slutliga, det var hela läran, den fullkomliga sanningen om Jesus som de skulle få insikt i. I Johannes 16 står det också ett annat ord om andens uppgift. Det står om vad som är hans uppgift i världen. Vers 7-11 där. Men jag säger er sanningen, det är bäst för er att jag går bort. Ty om jag inte går bort kommer inte hjälparen till er. Men när jag går bort ska jag sända honom till er. Och när han kommer ska han överbevisa världen om synd och rättfärdighet och dom. Om synd, ty de tror inte på mig. Om rättfärdighet, ty jag går till fadern och ni ser mig inte längre. Om dom, ty denna världens furste är dömd. Det är ett speciellt ord här som jag inte har tänkt så mycket på innan jag har läst de här verserna. Det är ordet överbevisa. När han kommer ska han överbevisa världen om synd och rättfärdighet och dom. Vad betyder det att vara överbevisad? Den heliga ande ska överbevisa världen om synd. Visst är det något annat än att veta om något eller att lära sig något? Vi ska ta ett litet exempel som förhoppningsvis kan visa på skillnaden. Om du tänker dig ett barn, en liten pojke och hans far, så hittar den här pojken på någonting. Han gör något som han inte har själv tänkt på att det kunde vara fel. Men så ser fadern vad han gör och så säger han till honom, han tillrättavisar pojken: det du gör nu, det är fel. Du ska inte göra så. Kanske kommer han med en förklaring på varför det är fel. Då kan ju pojken i princip reagera på två olika sätt. När han får tillrättavisningen kan han lära sig att det här tycker pappa är fel. Det är så att säga objektivt fel. Men det är inte säkert att han själv håller med. Och framöver så kanske han följer faderns vilja eller så gör han det inte. Men det andra som kan hända, det är ju att pappans tillrättavisning
visning den överbevisar honom om att det verkligen var fel. Jag vet inte vad man ska använda för ord istället. Men han inser verkligen att det var fel att göra så här. Och det är ganska stor skillnad på de här två resultaten. I det första fallet så har pojken fått kunskap om att det här är fel. Och i det andra fallet har han blivit överbevisad om att det är fel. Och blir han överbevisad, ja då blir följden att den här överbevisningen, den får liksom tag i honom. Och framöver så styr överbevisningen över pojkens vilja och handlande. Jag hoppas det kan visa lite på den här skillnaden. Utifrån det här då kan vi förstå lite av den heliga andes uppgift. Han ska överbevisa världen om synd och rättfärdighet och dom. Du och jag, vi kan tala till en världslig människa om synd. Vi kan tala om vad som är fel och säga att någonting är mot Guds vilja. Och vi kan tala om Jesus som frälsare för syndare. Att Jesus har tagit på sig straffet för synden. Och att Jesus kallar alla till att bli frälsta av honom. Vi kan tala om det här och vi kan lära någon det. Men kan vi överbevisa personen om det här? Nej, det kan vi inte egentligen. Men Jesus säger om den heliga ande. Han ska överbevisa världen om synd. Det är den heliga andes uppgift och bara han kan göra det. Och sker det, då blir följden inte bara att personen den får kunskap om att den handlar mot Guds vilja, men den överbevisas om det. Och den överbevisningen, den verkar i honom. I Jeremia kapitel 31 så talas det med lite andra ord om vad som sker när Gud sluter ett nytt förbund med sitt folk. Det talas om samma sak som det vi har läst om här. Men med andra ord, vi ska avsluta med att läsa det. Jeremia 31. Jeremia 31 från vers 31. Se, dagar ska komma, säger Herren, då jag ska sluta ett nytt förbund med Israels hus och med Judahus. Inte ett sådant förbund som jag slöt med deras fäder den dag då jag tog dem i handen och förde dem ut ur Egyptens land. Det förbundet med mig som de bröt, fastän jag var deras rätta herre, säger Herren. Nej, detta är det förbund som jag efter denna tid ska sluta med Israels hus, säger Herren. Jag ska lägga min lag i deras inre och skriva den i deras hjärtan. Jag ska vara deras Gud och de ska vara mitt folk. Då ska de inte mer behöva undervisa varandra, ingen sin bror, och säga, lär känna Herren. Till alla ska känna mig från den minste bland dem till den största, säger Herren. Till jag ska förlåta deras missgärningar och deras synder ska jag inte mer komma ihåg. Jag ska lägga min lag i deras inre och skriva den i deras hjärtan. Jag ska vara deras Gud och de ska vara mitt folk. Här har vi igen det som Gud ska göra. Det är inte bara det att vi får undervisning. Men Gud själv ska lägga sin lag i vårat inre och skriva den i vårat hjärta. Det är detta med överbevisningen och anden som tar boning i oss. Trots att Jesus skulle fara upp till himlen kunde han säga, jag ska inte lämna er faderlösa, jag ska komma till er. Vi är inte lämnade åt oss själva. Hjälparen, den heliga ande, som fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt vad jag har sagt er. Amen. Jag vill tacka Herre för ditt ord. Och så ber vi att du är med oss genom din heliga ande. Att du förklarar ordet. Att du överbevisar oss om ditt ords sanning. Och att du överbevisar oss om
Jesu frälsning, att den är gjord för oss. I Jesu namn. Amen. Så sjunger vi 643. 643.